Hejsan! Har ni märkt att glädje sprider energi? Alltså att när någon är jätteglad så känner ni hur det smittar av sig. Och det har hänt mig några gånger. Och en dag då är jag lite trött och hängig. Trött för att jag kanske behövde sova mer. Hängig för att jag kanske brukar vara för att inte vara något annat. Eller att vi alla har som gammal vana att vara lite småsura utan att riktigt veta varför egentligen. Denna dagen klev jag på bussen. Och till min stora förvåning säger busschauffören: "Hej, vad kul att se dig!" Jag blev jätteförvånad. Jag undrar om jag kände honom. Jag var tvungen att kolla ifall han gjorde samma sak vid nästa busstopp. Och det gjorde han. Och då visste jag att han var glad och trevlig mot alla. Efter en halvtimme ungefär då alla ska avropa han: "Ha en trevlig dag." Och jag bara kände hur humöret vände. Det var som att jag sovit och vaknat pigg. Och att med hans mening kunde förändra hela min dag. Resten som var kvar i alla fall. Och jag träffade några kompisar. Och de mötte glada mig. Och är man med någon glad så blir man själv det. Så stämningen var på topp. Och jag vet, man kan inte vara glad jämt. För sorgliga saker händer. Men då är det är då vi i omgivningen, främlingar som bekanta, ska visa att det finns solljus kvar. Det räcker med att ge ett leende. Säga hej. Bara vara lite trevlig. När någon ler, så ler du. Och när någon skrattar så smittar det oftast av sig. Och det som händer när man får ett leende, det är att man oftast ler omedvetet tillbaka. Leendet säger till hjärnan att nu är jag lycklig. Men när ingenting har hänt, varför ska vi då se så deprimerade ut? Kolla på folk på stan. Fler ser sura och missnöjda ut än de som skrattar och ler. Tänk om 1 miljon kunde le en extra gång per dag. Eller hur skulle det vara om alla slutade sura över ingenting och log istället mot varandra? Det skulle bli mer värme på vår jord. Jag tror nog alla skulle må bättre, för när man är glad så mår man oftast bra. Och om man inte mår bra så mår man oftast bättre av att ge och ta emot leenden. Och sen så finns det sura och griniga människor. Och häromdagen så var jag ute med min hund. Så är det en man som har hörlurar och han går i rasttakt. Så ryter han: "Koppla hunden för fan!" Jag bara kollar på honom och han bara blickar framåt och fortsätter gå. Och så säger han: "Hör ni vad jag säger?" Jag blir ganska sur och upprörd. Det hade inte gjort mig någonting om han sa: "Kan ni koppla hunden, är ni snälla?" För det är okej liksom om han är 100 eller vad det nu kan vara. Men att låta så arg och sur, var det ens nödvändigt? Det är liksom det, jag ritar inte upp det på allting. För då blir alla i omgivningen också sura. Jag fortsatte min promenad och försökte inte låta han påverka min energi. Men det var rätt så svårt. En annan trevlig sak som hände när jag var ute och gick, det var att en äldre hundtokig dam kom fram. Och hon började prata om sitt liv och historier. Och det var trevligt och intressant. Men också att hon vågade komma fram så. För vet att det är många som är rädda för andras hur de ska reagera. Det kanske kan finnas någon som tycker att man är för glad och är för tokig. Men sen så är det de som uppskattar att de kanske satt och småpratade någonstans. Eller log. Och vi har alla våra val. Så tänk efter lite extra. Le och ha äkta glädje. Tack!